Om man går till Hotell Diplomat här i Stockholm så kan man titta på Ulf, Bergströms, Ulf Berglunds bilder. Tjena, Ulf. Tjena. Och Vad är det för bilder du ställer ut? Det är bilder från Sydafrika mm. tagna 1993 -94. Och Det var en spännande tid. där då. Ja, det var ju ganska osäkert hur det skulle, bli, om det skulle bli. val eller inte. Mm. Du följde när man delar under den här tiden och det var de första fria valen. i Sydafrika. Hur kommer det sig? Det var för att jag var inte av det och ville berätta en annan historia än bara den man såg ut från när man sett tidigare. Svart mot vit. utan Det var mer vit mot vit, svart mot svart, olika stammar, olika lager. Mm. Hur kom du nära? Ja, jag var där. Så att det, det var ganska lätt. Vi var där ganska tidigt, så då fick man tillgång. ANC ja, var ganska snälla mot oss svenskar, för vi hade liksom hjälpt dem. Mm. Vi kan titta på några bilder ja. som du har eh, tagit med som hänger på utställningen. Ja, här är det här är väl typiskt man delar bilder med, med kopplingen till barnen. Ja. Noterar du det? Ja. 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 Beskriv den. Eh, Ofta som man delar kom in i ett rum så var den första som gick fram till det var oftast ett barn. Om det var ett barn i lokalen så gick han fram och som hälsade på barnet först. För Barnen var väldigt viktiga för honom i och med att han satt i fängelse liksom i 27 år utan att se sina barn växa upp själv. Mm. Så att, eh, jag tror att han liksom hela tiden sen efteråt börjar började med för barnen. Kände du den här kraften och närvaron som alla som har träffat man delar ja, egentligen? Ja. ja. En stark personlighet. Jo. Vad är det här då? Det där, det där är lite kul, för att förut var det så att passen för de svarta var, ju, var ju liksom det värsta de hade. Det, var liksom, det stod där i vilken rang de hade i apartheidsystemet och de var tvungna att ha med sig de här papperna hela tiden. Så det var det mest hatade de hade. Och så över det som är natta och så vart det är det mest värdefulla. Mm. Så det var ju väldigt, väldigt viktigt mm. tycker jag. Minns du var den här bilden är tagen? Och Här kommer den till. Ja. Är de på väg till valet? Där, till, där har de ju likadant. Där är de väldigt uppklädda. Där har man ju också passet ja. som en central centralgäng. Så att det är ju väldigt högt till tillfället. Vad har du för förhållande till Sydafrika idag? Inte mer än att jag, liksom, att jag följer liksom utvecklingen liksom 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 på, på avstånd avstånd. Jag ser ju att det, liksom, att det blir förbättringar men tyvärr inte liksom de, de riktiga förbättringarna. Mm. Att det, det är fortfarande ekonomiska apartheid. Mm. Sen har vi ANC som gjort hit och dit med olika liksom korruption och grejer. Så att, ja. mm. Hur många bilder du ställer ut? Eh, 76 på diplomat. 76 du på <laughs> diplomat... Ja. Ja, ja. Ja. Och Nelson Mandela och eh, tiden för 20 år sedan, ungefär, ja. förra. Ja. Inte så dumt. Ja. Nej. Tack så mycket för att Ta. du kom hit, ja. Ulf Berglund, fotograf. Ja. Som ställer ut på hotell. Diplomat.